Ja. Hej. Jag heter Tommy. Jag är en av de där moderna fas 3-slavarna som Reinfeldt har infört här i Sverige då. Och det är en fantastisk jävla uppfinning som innebär att man ska jobba gratis 8 timmar per dag utan lön och utan att få pensionspoäng överhuvudtaget. Jag tycker det är helt jävla fantastiskt. Det gör att vilken arbetare i Sverige som helst kan bli ersatt av en så kallad fas 3-slav som jag är då i det här sammanhanget. För det finns ju ingen som helst garantier för att man ska behålla sin arbetsplats. Håller man inte käften, är man obekväm, så blir man ersatt av en sådan som mig. Som är tvungen att gå och arbeta gratis då för att överhuvudtaget kunna få ut ett existensminimum för min överlevnads skull. Och det tycker ni då som har röstat på Alliansen att det är en sån jävla fantastisk uppfinning det här då. Tills ni själva hamnar i samma båt. Och kan bli ersatta när som helst och hur som helst. Av folk som sitter i en desperat situation som inte har något annat val än att sitta i det här jävla träsket som kallas för fas 3. Som sagt va, man har ingenting att säga till om. Du har ingen rättighet till semester. Du har möjlighet att ta ut 20 dagars semester per år som kallas semester då. Men du kan inte åka någonstans. För du ska finnas tillgänglig till arbetsmarknaden i alla fall. Åker du utomlands så kan du få en lapp i brevlådan som säger att du ska infinna dig imorgon dag klockan 9:00 på arbetsförmedlingen för vi har ett arbete åt dig. Bara för att hålla kontroll på en och hålla makt över den. Och det innebär såklart då att man kan ju inte åka någonstans överhuvudtaget. Och då tycker jag så att ja, ni då som har ett arbete och allt sånt där, tror ni att ni är helt fria från det här med fas 3, att ni kanske aldrig blir arbetslösa, kanske jobbar på Saab eller Volvo och produktionen går ner, eller blir tvungna att ja, avsluta ert arbete och stämpla i 450 dagar och vips, helt plötsligt så sitter ni i fas 3 ni också. Och jag säger inte att jag sitter och tar emot bidrag, jag har ersättning från Försäkringskassan, jobbar 8 timmar per dag. Det finns, jag jobbar åt en biståndsorganisation då, som jobbar med välgörenhet där de har 5-6 anställda och kanske 30 stycken som är i samma situation som mig då. Skillnaden är att jag gör exakt samma sak som den som är anställd som har en 6-7-8 tusen mer i månaden än vad jag har. Och det ska jag leva på. Som tur är det så har jag bra arbetskamrater, ja. Bra så kallade handledare på det stället där går allting sånt. Det finns de som har det betydligt värre än mig. Men är det riktigt rättvist det? Ja? Att jag ska sitta och slita arslet av mig, få ont i ryggen för ingenting varje dag, dag ut och dag in. Och har inte råd att bli sjukskriven för jag håller på att knäcka ryggen. Börjar möbler 8 jävla timmar per dag. Och det ska jag göra för absolut ingenting. Men jag ser till er som tycker att det här med fas 3 är bra. Att hoppas att ni någon gång hamnar i min situation. Jag vill speciellt att Reinfeldt kan ju testa på det här. Och hans lilla Lakejborg där också. Jag ser en ganska stor likhet mellan Reinfeldt och Borg. Man kan säga att det är ungefär som Hitler och Goebbels ungefär. Men den som skulle vilja testa på det här med fas 3 någon gång och tycker att det är så bra att man är sysselsatt som det heter då, kan gärna fucking få byta med mig. Ja, en vecka eller två så ska vi se vad ni tycker då. Tack för mig. Hej.